I lucka nummer 8 av julkalendern så vill vi berätta att för 2 månader sedan idag så godkände WHO världens första vaccin mot malaria. Sjukdomen dödar över 400 000 människor årligen, så det här vaccinet är verkligen en milstolpe. Detta första vaccin rekommenderas för barn i Afrika och har testats i ett pilotprogram av WHO som började för 2 år sedan nu. Sedan dess så har 2,3 miljoner doser givits till spädbarn i flera länder i Afrika. Vaccinets effektivitet för att förebygga allvarliga fall av malaria hos barn är bara cirka 30%, men det är en bra bit på vägen och man är väldigt stolta över att ha kommit så här långt nu. Det säger WHOs generaldirektör som heter Tedros Adhanom Ghebreyesus.